Hur kan du förbereda dig inför arbetet med Unga Direkt och i dina möten med barn och unga? Utgå ifrån att barn är experter på sin situation och att de har kunskap som inte går att få på annat sätt än genom att lyssna till vad de har att säga. Se till att du och dina kollegor som ska genomföra arbetet har relevant kompetens om metoden och vad den innebär. Fundera över vilka barn du vill komma i kontakt med och hur träffarna ska läggas upp. Ställ in dig på att det är barnet som styr samtalet. Du ska vara beredd på att ta emot det som barnet säger på ett respektfullt sätt. Bestäm hur du ska använda det som kommer fram och hur du ska dokumentera arbetet. Du kan ta minnesanteckningar eller spela in era samtal. Men då måste alla som är med tycka att det är okej. Okay. Tänk igenom hur du ska förvara material som bedöms vara sekretessskyddat. Förändringar tar ofta tid. I vårt arbete har vi varit tydliga med att det som barnen berättar kan leda till att andra barn som befinner sig i samma situation kan få det bättre i framtiden.